Och blås med all den luften du har. Det som händer här, det är bara halva grejen. Andra halvan är luft, att man andas inte bara, utan man får andas hela vägen från naveln. Bra! Du får bra ljud i den när du kommer på hur man ska göra det här. Fint! Minns du den? Ja. Lite. Vad är den här för? Vad är den? Alla de här är, de är klaffarna. Så att när man trycker ner på de här så åker de ner. De öppnar och stänger tonhålen så det blir olika ljud. Oh. Olika toner. Klarinetten har ju många olika delar. Det är en väldigt konstig form också. Mm, det här är ett klockstycke, så det ser ut som en klocka. Det gör den. Ja. Som... Precis. Jag märkte inte att den var gjord av trä. Ja, det här är en trä som heter grenadilla. Kommer från Afrika. De här är det som vibrerar. Ser du hålet här? Mm. Man sätter på ett rör här. Och så vibrerar röret när man, det är det som gör ljudet. Och när man har ett rör på så måste man fästa det med någonting. Då har man en ligatur. Här är sista biten. Det ska vara en kärlekstema. Det är Julias kärlekstema. Älskar det. Att det är kul att köra och att använda det. Det gör en glad. Och det är antagligen därför man spelar det. Det är ett kul. Det är roligt att spela klarinett. Absolut. Nu var du glad igen. Det är kul. Tack så mycket för att du kom. Tack så jättemycket.